Nej men hej och tack för att jag fick komma till just din skärm. Vi kommer ju att göra några inlämningsuppgifter i kursen och jag tänkte det är ju alltid bra att kunna se ett exempel på hur det kan se ut när det är färdigt. Så det jag har gjort är att jag har tagit en del inlämningar, några stycken, 4-5 sådär, som har varit på kursen tidigare. Så vi kan väl ta och kika på hur resultatet av den här uppgiften kan tänkas bli. Och vi sätter igång med första exemplet här. Vi har bollen som snurrar runt på banan. Jag ser att det är lite partikeleffekter som lyser till när jag plockar upp en picka på. Där hoppade vi upp till en ny nivå också. Och när spelet är klart så tog det lång tid som vi hade tagit på oss för att klara det hela. Den här uppgiften, här har vi lagt klart mer och lagt en bild bakom som är lite trevligare. Den tillför en hel del den här bilden. Och vi plockar upp i det här fallet gafflar som är lite roligare än de här vanliga fyrkanterna som man skulle kunna tänka sig att använda också. Ska vi se om vi kan få ta på den sista gaffeln. Det brukar alltid vara lite bökigt. Ah, snyggt. Där har vi en meny som kommer upp också. Där vi kan välja om vi vill köra igen eller om vi vill avsluta spelet. Okej, nu kommer vi fram till den här inlämningen som en annan student har gjort. Alla inlämningarna här är ju gjorda av studenter som har gjort inlämningar på den här kursen. I det här så plockar vi helt enkelt upp presenter och... för att göra banan lite roligare att spela så har vi gjort lite broar, eller studenten i alla fall har gjort lite broar som vi promenerar runt och åker över. Broarna är lite böjda så det borde varit gjort i något kul program. Det kan ju vara så att det är gjort i Unity också, eller så kan broarna ha varit gjort i ett 3D-program som Maya eller Blender eller något liknande. Brofästena där ser ganska snygga ut, gjorda i trä ser det ut som. Så vi åker omkring här och plockar upp alla pickupsen. Pickupsen som är gjorda i form av presenter istället för vanliga, ska vi kalla dem för tråkiga fyrkanter. Jag tycker i alla fall det var kul med de här presenterna som man åker omkring och plockar upp. Snygga band och snören och grejer på presenterna också. Det ser kul ut när det blir så här lite genomarbete tycker jag. Och så står det hur många presenter vi har plockat upp i hörnet där. Och så står det hur lång tid som vi har hållit på också. 21 presenter har vi fått. Nu ska vi se hur många det var. Jag tror det var den sista där. Jajamensan, jag räddade julen på 90 sekunder. Sådär, och här har vi ytterligare ett exempel. Här har vi en mer, vad ska man säga, modellerad 3D-värld. Vi har inte en... simmar jag i bild. Vi har inte en helt platt plan här utan vi har mer åt terränghållet där vi har en liten bucklig yta som vi kan gå efter. Och sen så hoppar vi upp till den platån. Snyggt. Den är ju... ja, den har lite fasade kanter. Jag tycker det tillför det visuella en del faktiskt att det inte är helt lätt att hålla sig på banan där. Så där, nu ska vi se. Om vi tittar på varje pickup så har den ett ljusobjekt i sig också. Vi ser om jag tar mig bort till... Jep. Och ska vi till den där. Ser ut som en dörr där. Knack, knack. Ingen hemma. Nu ska vi se. Om vi tar och hoppar upp på den här gröna så tror jag att jag öppnar dörren. Hoppas jag i alla fall. Om allt fungerar som det ska. Svår att hoppa upp på den där. Där fick vi tryckt in knappen och dörren öppnade sig snyggt. Wow, ut på den här och fånga upp de här. Börjar vi närma oss slutet på den här banan. Jag gillar den här ljuseffekten som är under varje pickup också. Hoppar vi upp på planet där och hoppar upp på nästa plan. Och här är en sån här lös i luften. De är alltid luriga, de där. De är alltid lite luriga att hitta den här. Okej, det här var lite exempel på olika inlämningar som studenter har gjort tidigare i den här kursen. Hoppas det var bra att kika på exempel på hur man kan lösa rollerbollspelet. Tack för mig!